Joo. Mä oon täällä. Kasta inne. Vaikka. Tohan nu peli, sonta. Jag kan inte. Jag flög. Titta, flög. Shit. Båda flög. Flög bland annat. Men. Heal off mig. Båda flög. Heal off mig. Jag har det. Okay. Men jag tar det lugnt med Agro. Med Emily, in med. Kom igen, maxa det till nu boys. Men jag får upp så många du kan. Fischer flög. Vi måste ha mana. Tre, två, ett, nu! Finuke, ja. Göt, grabbar. Kan du kasta sånt på mig? Var är du knappen? Jag vet inte var du är. Det är här, karta knappen. Kör med det. Jag ska försöka nå dig. Skabbskägg, heal! Jag har ädå, med en! Upp med knappen. Finuke, kan du komma till dricker. Mig? Jag dricker, Ruchi. Har du in ja. Kom igen, Luka! Luka, din är där, Sarko! Backa, två, ett, noll, nu! Kom igen, execute! Balamba, Balamba flög. Jag flög också. Helvete, jag rissar. Hela mig. Jag har han, Bell. Bell. Executa den fitta nu, boys! Kom igen nu, grabbar. Ner med jag. Mighty Rage Pot, kom igen! Mighty Rage Pot! Allting, allt ni har, allt backa, backa. Håll Bell hela, executa. Kom igen. Banka nu. Kom igen, hela balamba. Meli, in och exekuta den fittan. Kom igen! Den han. Kom igen nu! Banka honom nu då. Kom igen nu då. Shutta! Kom igen! Backa! Kom igen! Lyssna nu. Låt Balambar sköta generalsnacket. Sluta spamma. Balambar, posta bara looten en gång för de ville se den. Nej, jag kan inte posta den. Någon annan kan göra det. Alltså, jag vill inte gå fram och röra han. Jag kan göra det. Lugn. Ressa alla först. Ja, men... Morfas är offline. Oh my fucking god, det som jag skakar hela kroppen. Morfas, vi tog han. Ja, jag vet att han tog han. Det är inte det. Att då han dog, då dog min dator också. Den bara slocknade, jag satt och vrålade här och så blev skärmen svart. Men han ser ändå. Han slår sig. Vad låg jag i? Eller? Nej. Vänta. Är nyfiken, Okej, är uppe. Morthas, du kass in med dig. Är du grupp? Eller vad är det? Jag kan tänka mig att det är rätt mycket som skrev på väntan. Alla måste ju vara mycket trafik online. Men Morthas internet har dött antagligen. Nej, jag är ju här. Ska du ha någon loot, Morthas? Men säg det då, jag frågar ju. Helvete. Eller vad har du gjort? Vänta. Jo, kom online då. Jo,
Åh, oh, men mitt Minecraft hängde sig. Där skulle logga in. Men käften, Mårten! Fattas helvete. Ja, men jag håller på att logga in. När han stängdes trodde jag inte varit någon loot. Det var shit, så bara bam, kom hammar ner. Man bara hoop. Yay! Bakom. Grabbar, tänk så här, vi är tredje eller fjärde gilden i världen som tar honom. Oh, nej. Vi ska vara det är många. Är det, det är mer än så alltså. I Europa då. Eller? Ja, i Europa. Men vi är i alla fall en av de få som kan räknas på fingrarna om man säger så väl. Mm. Men så de som är jävligt Europa kanske är väl offline. Men helvete Wolfas. Logga in bupp. No player named Mortas is currently playing. Ja, men skit i mig då, loota spelar roll. Jag vill kolla på loota. Alltså, Netherwind... Reaper! Padda, kan vi släppa lika? Kan du släppa lika? Jag ser mig lika. Guildchatten. Guildchatten. Bloodfang också. Oh, shit. Shit. Spider. Reaper. Flipbältet! Oh, det var inte dåligt. Haha, jappen play. Fy fan. 31 styrka. Alltså, please, alltså, när jag tittar på Spinal Reaper var jag blir så sugen på den, fy fan, men jag är ju tank så jag kan inte säga någonting. Alltså, shit. Fan! Fy fan vad sjukt. Fan vad sjukt det är. Det är helt sjukt att vi klarar det. Det är så jävla grymt! Ja, det här postar looten Gnärk. Fan vad nice. Men gör den på sen. Gör den på sen. Postar den för de andra. Någon som också är det. Sen. Ska vi börja med Spinal Reaper? Kan någon som, alla som looter släppa? Jag försöker, jag ska inte ha någon skit ändå men... Okej, okay. Namn och början. Med Spine. Ja, den låg längst upp. Vi fan alltså, du lägg av! Ja, du glömde alltså, det. Felicia, du kan ju fan tänka på det innan du lootar den där jävla... ...fick-grejen som du har med ja, i helvete. Ja, det håller jag med om. Ja, men du har fan Chris i all du. Ja, men du... Spaggen. Du har... Du är den du har en annan sak, helvete. Du har två epics du lär på dock. Jaha. Jo, men Deathbringer... Ett epic... Och han har det här just det. Jo, men Deathbringer är något mycket bättre än Mortality Blade. Unstoppable Force. Spaggen. Ja, tror du. Men Felicia ligger för att få det. Vilken ring droppa? Va? Va? Ingen. Ni droppar ingen ring. Va? Skitlut. Men vi hittar Unstoppable Force. Vi tyckte att Spangler utan vårt ring. Skitlut. Ja. Där borta. Ragnaros Core of the Moon.